I dagens klipp. Adam visar upp en fidget spinner gjord av en hamburgare. Här är då fidget spinner. Ja, Sibylla edition. Och jag talar om vad han har kvar. Du har Bamse kvar. Jaha, och vart ska vi nu då? Nu ska vi in på Sibylla här. Äta lite. Vad gott. Då står vi inne på Sibyllas restaurang här vid, i Mall of Scandinavia. Ja. Och vad ska vi göra här? Vi ska testa och se om vi kan äta upp alla prylar de har på sin online-meny. Ja. Så det är burgare, det är pommes, det är kebab, det är köttbullar, det är... Korv. Korv. Bamsekorv är det. Det är massa grejer. Ja. Och detta gör vi i samarbete med Sibylla. Det gör vi. Och häng med till slutet av klippet för vi har en till giveaway där. Ja, och häng med upp hit nu så för nu ska vi äta. Ja. Nu har vi fått in rubb och stubb här då. Det är hela online-menyn. Alltihopa. 10 burgare. Och så är det 5 leads. 5 leads. Och så en lite rackare. Ja, fanboxen. Ja. Det är också en på fritt. För att den finns ju med på online-menyn. Ja, så att tanken idag är att vi ska äta en av varje grej. Ja. Så att det är 10 burgare separat och 10 meals, en pommes frites, en dricka. Precis. Så vi ska tömma hela online-menyn. Ja, precis. Ja. Då kör vi. Då kör vi. Då har vi, jag börjar med en Sibylla-meal här. Det är 2 körvar. Jag vet inte vad jag har beslutsångest. Jag har ju en del att välja på. Jag tar en sån Magic Mayo här. Ja. Nu kör vi till den. Hur svårt ska jag vara? Stabil. Nu, det är en del mat här, ska vi se. Har vi lite fotografering här på gången? Vad tror du, hur långt du kommer ta? 60. Detta är en 90 grammare, nere på en minut, 1:20. Starkt jobbat. 9 kvar. Vi tar en superstar. En superstar, det är den största de har. Ja. Bara på online-menyn. Den är 150 gram till skillnad från de andra som är 90. Börjar kännas. Ja. Du som alltid kommenterar att vi ska äta mos. Har vi lite mos här? Den här var riktigt fin. Allt så här, jag är lite hetsig så säljer jag hela biten. Jag vet inte. Vi tar... Har du sopat rent den eller? Skiffen här. Den var ganska stabbig. Jaså? Ja. Nu kör vi en kebabtallrik här. Klassisk kebabsås kan man köra. Det känner man på lukten. Så. Det var den där gröna. Det är Green Star. Alltså en vegetarisk variant. Känns bra. Ja, känner ingenting. Känner bara tomrum. Du har 2 år för det. Tror ni vi klarar det, grabbar? Ja. Det känns bra. Vi tackar för stödet. Gå på fjärde här. Det är en magic. Vad är ospännande? Inte vatten annars. Gott. Det har bara gått 7,5 minut. Jag vet. Jag känner mig stressad. Mm. Jag tycker det. Det är det, va? Det känns bra. Det känns bra. Tråkigt något. Va? Då är du törstig nu. Börja, vad blir det nu? Nu känner jag att han knutar. Ja, men det släpper om man äter. Måste bara låta den här komma i stämning. Jag har sålt luft också. Var nere? Vad är hälften? Nej, 4. 6 var. 6 var. Ta den här Big Star här. Jag har gått 10 minuter nu. Har du gjort? Men inte mycket. Du har Bamsekorven bara. Den där jäveln kan du bara ta som pressare. Som ett svärdslukare. Korvslukare. Amen. Bamse. Bamseslukare. Jag kan bara fylla av. Andra. Bara 2 kvar. Amen. Då kör vi mosbrickan här. The Magic Chicken. Det var det som Sibylla själva trodde skulle bli svårast. Säg inte riktigt varför.
stäng av bara. Ja, men inte det. Jag ska bara... Jag har fått den här åkomman. Vi ska säga det. Alltså, det är matigt här igen. Ja, det är det. Köpa det. Men när du har ätit den där så är du fin. Ja, jag bara bantar på allt. Och lite munsbitar. Och den? Ja, men det är sallad. Den kommer vara skitgod. När jag äter korven ska jag bara pressa det. Så, nu har jag 4 burgare kvar här. Ja. Och det är de jag bävar för mest. Det kanske tappar 10 000 prenumeranter här. Men jag är inget fan av bacon. Det här är alltså super cheese bacon. Jag ska också säga att det har gått 23,5 minuter. Nu kör vi. Ska vi få bamsekorven nu eller? Nu går vi på nästa här. Vad är det då? Bamsekorv. Bamsemil. Han är stor. Vad stor han var. Lite senap. Jag delar upp han nu. Men fan, du är nästan hemma vet du. Ja. Jag får ta den. Magic bacon. Det här är alltså den 7:e i ordningen. Och det har gått 31 minuter. Som ni kan se. Nu lök på skärmen. Oj. Sitter som en säck här. Ska jag försöka bli av med lite bamsakorv? Jag ska försöka bli av med lite magic bacon. Jag är helt trött i käken. Fan god. Vet. Börjar bli. Så. Munnen är ren. Smakar singo nu. Det var bra. Jag är mer redo för nästa bamse lite. Så här ser det ut nu. Går lite långsamt. Börja tappa fokus, men inte... vad heter det? Slutdestinationen. Nej. Den har varit på fritten 45 minuter gamla här. Eller 40. Tycker de står sig helt okej då? Jag har en liten säck kvar. Ja, de var inte lika. De är jag har varit med värre. De är fortfarande liksom krispiga på ytan. Lite ketchup var gott. Vill du ha det? Nej. Så, 8 stycken nere. Jag har 2 kvar. Det här är några riktiga pjäser här. Den här är typ chicky. Lite annat bröd på den också. Rågbröd, det är mättande. Gud, jävla sötigt här. Och då känner jag mig så här lite... Mätt. Jag tror jag måste ta en minut. Ja. Man kommer vara jäsig på tåget. Tror jag. Brr! Nu är jag ätit 9. Nu är det 10:e här, sista. Pepper cheese bacon. Ja. Bacon. Som sista. Kör i vid. Ja. Bamsen, milen här borta. Jag känner att det är glad att det här är sista. Kycklingssallad. Det var lång tid att äta upp den där kycklingbiten. En liten bröd. Sen har vi en liten efterrättsbricka här. Om man skulle vara sugen med den. Ja. Tror du inte? Nej. Oj. Inte jättemycket kvar på den här början. Men det känns mycket. Nej. Jag hittade en dålig kyckling. Mm. All right. Det här är det som är kvar av alla burgarna. Utan den lilla som är helt klart. Då har alla börjat slut och nu är bara de här på fritten kvar. Ja. 1 timme och 7 minuter har gått. Så. Nu är jag ren från kyckling. Och en 2 bitar kvar. Jävligt mätt. Mm.
Vad är det? Nu är kycklingen borta ju. Amen. Är du munnen? Ja. Nu är det upploppet här. Är det? Nej, jävlar. Nu. Få ett sykbryt. Ja, för det. En och 19 har gått. Så. Bra jobbat. Tack. Tio börjar en på fritt och en dricka. Tio börjar en på fritt, en dricka. Ja. Och en vatten. Jag ska ha gått med en glass här. Jag är glad att det är en mil till. Bra att du jobbar, att vi är klara. Ja, det är skönt. Det är skönt. Det finns ingenting som skulle kunna hända nu. Slut. Kör vi. Kör nu. Detta är då alltså funbox-början. Barnmenyer. Barnmenyer helt enkelt. Som du nu ska sluka. Ska du köra nu eller? Amen. Amen. Man är ju mätt. Men man är inte så här. Det är inte pizza mättnad. Jag vet inte. Det är så svidande mättnad. Ja. Den är inte så kul. Mysstugga. Ja. Ta ett rätt bett. Vi gör en burgerspinner. Får vi 200 000 visningar. Här är då fidget spinner. Ja, Sibylla edition. Jajamän. Mycket billigare än konkurrenterna. Ja, det är det. Kolla. Här liksom hårdrar uppe på det här brädet. Istället för kullager så är det dressing. Ska det bli less eller? Mm. Detsamma. Jag har ju tömt, vad heter den? Tavlan. Online-menyn. Ja, det, det var på håret ska vi säga. Ja, det var det. Det var precis på håret. En till så hade det inte gått. Det hade inte gått. Nej, det var inte. Så det var en bra utmaning, ja. Nu har det gått 1:38 minuter. 1:38. Mm. Sen ska vi säga så här också. Vi har en rolig giveaway här. Ja. Fyra stycken sån här presentkort. Och det är två stycken valfria meals på en Sibylla-restaurang. Och det ger vi ut till fyra personer, ja, bland kommentarerna, till de som kan bäst, ja, förklara varför de ska vinna. Ja, du kanske har en polare, en flickvän, en pojkvän, en familj eller syskon. Så kommentera varför just ni vill ha den, så kanske ni vinner. Ja, drar vi den 10 dagar. 10 dagar. Mm. Så ska vi också tacka Sibylla så mycket. Ja, det gör vi. Vi tackar för förtroendet. Mm. Mm. Okej, det var kul. Det var jättekul här. Men det börjar redan kännas lite bättre. Nu börjar det släppa. Ja. Jag får bättre humör. För nu får jag ta en glass. Ja. Men det var ju bra mat. För mig var det kul. För jag kunde ju variera mig varje gång. Ja, det var väldigt, väldigt mycket hamburgare här. Mycket hamburgare på din sida. Ja, var det. Ja. Och speciellt eftersom jag inte så förtjust i bacon heller. Så det var inte så lätt. Men det gick ni ändå? Det gick bra. Det gick bra. Det var inte så flötig och hängig bacon som det kan vara. Nej. Utan det var liksom ändå ganska knapigt. Så det funkar. Ja. Mm. Så att maten får godkänt också. Det får den, absolut. Mm. Ja, men vi har inte så mycket att säga här. Nej, vi ses i nästa klipp. Nej. Hej. Hej. It's a wrap.